kan inte ha det här barnet. Jag vill inte ha det här barnet. Jag hade ju använt preventivmedel och ändå blev vi gravida. Men alla läkarna var antingen emot abort eller sa att de inte kunde hjälpa mig. Abort kunde man inte få. Bara de som hade kontakter. Jag såg inga andra alternativ än att göra det själv. Jag var helt inställd på att göra aborten och sökte andra vägar. Så ingen skuld eller skam för det jag gjort.